God morgon. Idag så tänkte jag helt enkelt fortsätta med resten av frågorna. Och jag ställer ett alarm nu på en timme så att jag vet när det har gått en timme. För annars drar det lätt ut på tiden och det tar så lång tid att ladda upp den då. Alltså ni kanske märkte det igår. Jag började spela in videon på förmiddagen och den var inte uppe förrän på eftermiddagen ändå. För alltså det tog så himla lång tid att ladda upp den helt enkelt. Så att jag får försöka hålla mig runt en timme, annars kommer det ta evigheter. Oj! Älskar när man så här oavsiktligt råkar humpa någon när man går ut ur stallet för att det står någon stackare där. Stackars lilla islandshästen. Okej, jag ska fortsätta med frågorna. Då jag slutade igår, jag tror att det var här jag slutade. Alltså, jag har alltid så här typ på morgonen när jag precis har gått upp. Så alltid så här typ hes och hostig och grejer, jag vet inte. Så det kommer, jag kommer sluta med det om en liten stund, jag måste bara vakna till lite. Första frågan är ifrån Fanny Undersäck Nyholm som frågar: har du varit i Finland, vart var du då? Du får säga mitt namn. Grejen är att jag har aldrig varit i Finland faktiskt. Alltså det är lite konstigt egentligen med tanke på att det ligger ändå så pass nära och jag har varit i ganska många länder som ligger ganska långt bort. Men jag har aldrig varit i Finland och min man har släkt i Finland. Jag tror att det är, ska vi se, från hans mammas sida i alla fall. Och jag tror att det är hans mormor som är från Finland. Jag vet inte riktigt faktiskt, men det är någon från hans sida som är från Finland från början. Så han var där och var på begravning, så det var ju inte jätteroligt. Det var ingen så här väldigt närstående som dog eller som hade dött. Men han vill åka dit i alla fall och se lite vart hans släkt kommer ifrån och så. Men tyvärr så kunde jag inte följa med då, så att det blev inget Finland för mig den gången heller. Så att jag får helt enkelt försöka åka till Finland. För jag vill åka till Finland, men det har aldrig blivit av. Nästa fråga är från Elaine Oldsey. Jag antar att det här är ett Starstable-namn. I så fall, om det inte är det, så förlåt. Frågar: har du varit i bråk med någon som handlar om SSO? Och om man hamnar i bråk, vad tycker du man ska göra? Alltså bråk och bråk vet jag inte. Alltså det var ju tjafs hit och dit om saker och ting. Men jag vet inte. Alltså det beror väl lite på vad det handlar om. Jag tror att många gånger handlar det liksom om att man måste vara, försöka vara den större människan och bara lämna det. För att det är liksom inte värt att tjafsa över ett spel, tycker inte jag i alla fall. Så bara försök vara en bättre människa än den andra och bara lämna det, tycker jag i alla fall. Gloria.snowburn frågar: vad är dina fritidsintressen slash fritidsintresse? Du får säga mitt namn. Ja, alltså jag vet inte vad jag ska säga att mina intressen är, för jag blir alltid sån när någon frågar mig: vad är dina hobbies? Så jag bara, alltså utöver att spela Star Stable och sitta och redigera videor och sådär, så jag gillar att hänga med min hund och mina katter och liksom att bara umgås med min man och mina vänner och så. Alltså jag älskar att titta på skräckfilm, så jag tittar väldigt mycket på film. Det gör jag till exempel om jag inte spelar in levlingshäng och ska levla, så brukar jag ha en film eller video på min andra skärm och så sitter jag där och blir typ livrädd. Eller inte rädd, alltså jag blir så paranoid efter jag har kollat på en skräckfilm. Och sen så får jag för mig att det typ kommer vara såna saker som har varit i filmen i mitt hus när jag ska sova. Så det är kanske inte så smart egentligen. Men ja. Sen, jag vet inte vad jag tycker om att göra egentligen. Alltså jag tycker det är så svårt när någon frågar mig: vad tycker du om att göra? Och jag bara, massa saker. My_Leo05 frågar: hur länge hade du spelat när du köpte din första häst på SSO? Bes, du får läsa upp mitt namn. Ja, alltså jag började ju spela i december 2011. Kom hästarna eller hästfunktionen 2013, va? Ja, men jag hade väl spelat lite mer än ett år, tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg när man kunde köpa hästar för första gången, men jag borde väl ha spelat runt ett år i alla fall.
Vad gör du om du ser någon bråka eller bugga? Ja, alltså är det någon som står och tjafsar med någon så brukar jag liksom inte lägga mig i. För att det är inte min ensak att försöka lösa alla bråk på Star Stable. Om någon buggar. Ja, alltså när man ser någon som väldigt uppenbart har gjort snabbhetsbuggen till exempel. Så brukar jag gå fram till personen och peka på dem. Agnes understreck blust upp frågan, vad är det sämsta och bästa med en simhall? Jag vet inte om det har blivit ett autokorrekt fel här eller om det faktiskt ska vara en simhall. Jag vet inte, det som är bra är väl att man kan simma i den och det som är dåligt för den är väl att det ibland kan vara ganska ofräscht i en simhall. Tindra Felicia skriver, vad brukar du göra på SSO när du inte är med klubben och levlar? Du är bäst på YouTube och en förebild i spelet och säger mitt namn, alltså så himla gulligt. Alltså ibland så ställer när folk säger du är min förebild och jag bara, vad har jag gjort liksom för att vara någons förebild? Men och vad brukar jag göra? Alltså om jag bara loggar in och är själv och inte har någon att hänga med, alltså det behöver inte vara klubben utan det kan vara liksom någon annan i spelet också, och jag inte ska levla, så gör jag väl på mitt Tidal Rainstorm-konto har jag ju tyvärr inte så jättemycket att göra, för jag har inga dagliga som behöver göra som jag behöver göra för att få rykte eller så någonstans, men jag brukar sätta ihop outfits och ta bilder till Instagram och sådär, och är jag inne på något av mina andra konton, de som inte är liksom, ja men de som är lite lägre level, de brukar jag göra uppdrag på och kanske dagliga och sådär. Annars så brukar jag bara derpa runt. Oavsett, jag frågar, hur mår du? Jag har precis gått upp så jag har inte hunnit känna efter så mycket än, vilket kanske är bra, men idag så mår jag bra. Jag hade huvudvärk när jag vaknade, men det har typ gått över. Nej. Jag har fått samma utmaning igen här som jag fick av Sture igår. Det är också ifrån OFC-tigen som skriver utmaning. På en bana där du hoppar så ska du inte använda musen, alltså snurra kameran. Okej, vi tar det på nästa bana. Alltså jag känner alltid att jag hittar typ inte termiten än. Fastän jag har gjort den här banan så himla många gånger, eller banorna. Utan jag måste alltid kolla på vart pricken är för att jag ska veta vart jag ska rida ner. Alltså den här, här nere på lilla kartan, den lilla blå pricken. Det är kanske lite pinsamt. Myra Kinggirl frågar favoritemoji. Det svarade jag på igår, va? Det är den som jag använder mest, tror jag. Som, ja men det blev typ min favorit. Det är den här som gråtskrattar. Favoritmat. Det är väldigt olika från dag till dag. Alltså just idag så skulle jag kunna tänka mig att äta typ pastasallad eller någonting. För att jag är inte hungrig än. Så någonting som är typ kallt och fräscht. Sämsta och bästa med hästar och sämsta och bästa med djur. Alltså jag tror att både för alltså när det gäller djur och alltså hästar och övriga djur helt enkelt. Okej, nu ska jag inte använda datormusen. Ser ni att den, vart är den? Där. Så ser ni att den är stilla nu. Jag tror att det bästa är väl, alltså det självklara, man får liksom sällskap och man har någonting att göra och någon att pyssla om och man får så mycket kärlek tillbaka från djur. Ja men hästar och övriga djur. Det sämsta med hästar är väl att det är väldigt mycket som kostar väldigt mycket pengar. Alltså bara att köpa en häst är ganska dyrt. Om man ska ha en egen då. Sen liksom allting till hästar kostar mycket pengar. Men någonting som jag tycker är det sämsta med både hästar och övriga djur är att de lever ju helt enkelt inte lika länge som vi gör. Om man inte har någon typ så här papegoja eller sköldpadda eller så. Men jag tänker typ hästar, hundar, katter, kaniner, hamstrar, alltså sådana djur. Alltså papegojor är väl ganska vanliga husdjur också. Men jag tänker liksom, om man räknar bort de djuren som lever väldigt länge så tycker jag att det sämsta med djur är att de inte lever så länge som vi gör. Såg ni? Jag klarade det utan att använda min datormus. Fett stolt över mig själv. Så på nästa bana så måste jag använda den, tror jag. Eller jag vet inte. Vi får se. Men nej!
Nu fick jag en till utmaning här från OC-tigern. Utmaning, du ska rida en bana med pilarna om du använder WASD eller tvärtom. Alltså jag styr ju alltid med WASD. Hur ska jag lyckas med det här nu då? Okej. Okej, nu ska jag försöka styra med pilarna för att se hur det går. Vilken kan man hoppa med? Kan man hoppa? Ah, man kan hoppa med nollan. Okej. Nej! jag känner att den här banan kommer jag att få börja om många gånger. Oj, jag försöker läsa frågorna. Bor du i hus eller lägenhet? Skulle du kunna ha en häst där i framtiden? Jag bor i en villa. Så ja, men ett hus helt enkelt. I ett villaområde. Och grejen är att bakom vårt hus så är det bara skog. Alltså vårt hus ligger i liksom utkanten. Alltså vi har hus på sidorna och framför vårt hus. Men bakom huset så är det liksom ett skogsparti. Och så är det... Ja, där skogen tar slut så... Oj. Ligger en liten grusväg och längs med den ligger det lite gårdar och stall och så här. Så jag hade nog inte kunnat ta en häst. Eller jag hade inte kunnat ta en häst där jag bor just nu. Så det är lite tråkigt. Som jag köper en häst, vilket jag har planerat att göra, så kommer jag ha den hos min mamma. För de bor på liksom en hästgård. Den är som gjord för att ha hästar på. Jag skulle kunna ha hönor där jag bor. För det har jag kollat upp. Eller höns heter det kanske. För att det var lite olika från kommun till kommun. Man fick oftast ha höns, men man fick inte ha en tupp. Och jag tror att de skulle bli väldigt oroliga om de inte hade en tupp. Jag vet inte, det kanske bara är någonting jag har fått för mig. Så jag får vänta med höns också. Annars hade jag jättegärna velat ha... Jättegärna, va? Vad säger jag? Jag hade jättegärna velat ha... Nu säger jag det en gång till. Jag hade jättegärna velat ha höns. Men jag tror jag får vänta med det. För att det verkar så himla mysigt. För att, visst, jag äter inte ägg. Alltså jag kan ha det typ... Alltså om jag skulle baka någonting eller så. Men alltså just själva grejen var hönor som går och sprätter i trädgården. Och så kan man ge dem så här matrester. Alltså inifrån. Och så slipper man liksom kasta mat och sådär. Alltså vi hade höns när jag var liten. Jag bodde hemma. Och det var så himla mysigt. Jag försöker... bläddra bland av frågor som jag inte har svarat. Jag får frågan väldigt ofta vad jag har för mobil. Jag har en iPhone 6s Plus. Kan du eller hela Sneaky Dragons ha en fanträff? Alltså, så antingen jag eller hela klubben. Jag tror inte att jag kan få hela klubben att vilja vara med på en sån grej. Alltså, de vill säkert, men det är inte ofta alla kan bara så här, träffas på en speciell tid. Det är lite det som är skärmen med att ha en vuxenklubb. Vi tar liksom hänsyn till att folk jobbar och folk har barn och folk har djur och sådär, så att det är liksom inte så ofta som vi kan göra någonting precis hela klubben ihop. Däremot så funderar jag på att ha en så här liten picknick i helgen. Jag måste kolla upp bara så att vi inte har planerat någonting, för att vi hade tydligen planerat att köra saker till tippen. Alltså vi har på den så i vårt garage när vi köpte vårt hus. Så hon som hade bott här innan, hon hade liksom inte rensat ut. Vi fick flytta in tidigare för att hon skulle slippa flyttstäda och rensa ut vissa saker. Så nere i garaget står det fortfarande kvar saker som stod här när vi flyttade in. Och vi flyttade in här 2013. Så att, alltså det har varit så här grejer som vi har tänkt att ja, men vi kan låta den här stå kvar. För vi kanske inte... Alltså vi kanske ångrar oss om vi slänger den eller ger bort den. För att vi kanske behöver den sen. Och de sakerna som står kvar och det sånt aldrig kommer använda har vi insett. Så att, ja, men jag vill helt enkelt rensa undan och så innan det kommer snö och grejer. För att då är det... Alltså då kommer jag bara skjuta på det till våren istället. Jag försöker läsa frågor medan jag har den här banan. Oj. Nej. Nej, hästen. Yes. Vad skulle du helst äta, spenat eller ananas? Själv skulle jag valt ananas, även fast jag inte gillar något av dem. Alltså grejen är att jag gillar både spenat och ananas, så att det spelar ingen större roll. Faktiskt, jag tror att jag kommer få... Oj, nej, hästen.
alltså den här banan är inte min kompis. Jag har liksom inte vant mig vid den, fast den har funnits ett bra tag nu. För jag räknar alltid med att det ska vara mycket längre tid mellan kontrollerna än vad det är, så att om jag failar så får jag sätta ett spår panik. Så att nu måste jag rida här innan jag läser nästa fråga. Varför sprang jag ens åt det här hållet? Jag hade kunnat ta Furgrow och allt det där idag, men ja, strunt samma. Vi kör det här hållet. Nästan, du får du faktiskt galoppera. Jag vet inte vad jag tänkte med min outfit idag. Alltså jag tänkte att jag bytte inte outfit på hästen eller utrustning. Utan jag tog den som jag hade igår, och sen så igår på kvällen så lagade jag in och tog lite bilder med min islandshäst, och då ville jag ha en så här mysig typ lite höstaktig outfit. Men då hade jag en jacka som var typ gråsilverfärgad, och så bytte jag ut den bara mot den här gråa stickade tröjan. Men sen i efterhand så såg jag att det hela såg väldigt mörkt ut. Men nu så är jag för lat för att ändra. Blir så här distraherad om det står någon på banan och jag bara, oh my god, är det en ny NPC? Är det en spelare? Åh, det var en spelare. Okej, då kan vi fortsätta. Typ. Alltså, om jag hade varit en häst så hade jag varit hemsk. Jag hade bara gått och tittat på saker hela tiden. Så, nu ska jag åka transport, sen ska jag läsa frågan. Så där. Och så dricka vatten emellan också, annars kan jag inte prata. Tyra Linnea frågar, skriver, du får säga mitt namn. Om du köper en häst, vad kommer du ha som mål? Hoppning eller dressyr, vilken av morgonhästarna gillar du? Nej, vilken av morgonhästarna gillar slash rider du mest nu? Alltså målet som jag kommer ha med hästen jag köper, det kommer väl inte vara något direkt typ, men vi ska tävla det här och vi ska hoppa så här högt, utan jag vill liksom ha en häst bara för grejen att ha en häst. Alltså jag vill inte tävla, för det är jag inte intresserad av längre. Alltså det, jag har hållit på med det och jag känner att jag är färdig med det nu. Så jag vill liksom ha en häst att typ pyssla med och träna upp, alltså lite så. Alltså det beror ju lite på vad jag köper för häst. Köper en häst som är väldigt outbildad och kanske inte ens inriden, så kommer ju det vara mitt mål att liksom få, eller alltså utbilda den hästen till en vettig häst helt enkelt. Och köper jag en häst som är inriden, men då lär jag väl mest skrutta runt i skogen och så, kanske träna lite dressyr och hoppa några små hinder här och var, men jag kommer inte ha liksom något speciellt mål. Den morgonhästen jag gillar mest och rider mest måste vara den ljusa som jag kallar för Pearl, eftersom jag använder den i serien och så det blir helt enkelt smidigast. Vi ser här frågor som jag inte har svarat på innan. Ellen Moon Mountain frågar, hur vill du att de nya stallen ska se ut, vilka funktioner och så vidare? Alltså grejen är att jag har ju sagt innan att jag blir liksom nöjd vad de än gör. Alltså vad som helst är en förbättring mot det vi har nu. Men en funktion som jag verkligen skulle vilja ha är någon form av foderkammare. Eller alltså något liknande där man kan lägga ur hö och morötter och sådana grejer. Alltså precis som man kan lägga ur sadlarna och tränsen och sådär. Och man kan lägga ur rosetterna. För jag menar, ja, och typ kläderna och så med. Men jag tycker att till exempel vid jul och vad var det för, ni vet det här när man skulle fånga regnbågarna med Sean, heter han va? Den lilla pysslingen, heter det så på svenska? Ja, jag tror ni vet vad jag menar i alla fall. Då fick man ju jättemycket hö, och det är liksom man får mycket mat till hästen, men man kan inte lägga ur det någonstans, utan man måste ha det i väskan. Och det tycker jag är dumt. För alltså visst, det är jättebra att få gratis mat till hästen, särskilt om man inte använder stallhjälp. För exempel på ett av mina andra konton där jag inte hade köpt stallhjälp, alltså mina hästar levde på det där höet vi fick ifrån Sean i flera veckor, alltså kanske till och med flera månader. Det var så mycket hö. Men det är liksom en sån sak som jag vill ha, att man ska kunna lägga ur maten och så. Alltså sen, det finns jättemycket grejer som jag skulle vilja ha, men jag vill inte så här hypa upp det för mycket, för då kan jag bara bli besviken ifall det inte kommer liksom. Star Stable Online nu.
Nej, jo, online kanske. Jag vet inte hur du uttalar det, men ja, frågan är, gillar du sushi? Alltså grejen är att jag har bara ätit så här sushi med typ avokado på. Alltså sånt med typ grönsaker i. Jag är lite feg. Jag älskar sojasås dock, så det var jättegott att doppa det i sojasåsen. Det heter säkert något jättefancy, men jag vet inte vad det heter, så jag kallar det sojasås. Jossan Pink Sister frågar, om du måste ha ett rum som är antingen helrosa eller helgrönt, vilken färg på varje... På varje... På, vart är jag på väg? Alltså, nu får jag läsa om alltihopa. Om du måste ha ett rum som är antingen helrosa eller helgrönt, vilken färg på rummet skulle du vilja ha då? Alltså, varken rosa eller grönt är färger som jag skulle välja att ha i ett rum. Men, alltså, ska det vara typ mitt sovrum eller ska det vara bara ett rum i mitt hus? Alltså, jag hade nog faktiskt valt helgrönt, tror jag. Om ni inte hade fått välja någon så här... Jag får tycka. Någon riktigt, riktigt ljus nyans av rosa så att det nästan ser vitt ut. Emily undersöker Granlov frågar favoritfrukt eller grönsak? Hon säger att jag får skriva hennes namn. Eller nej, hon skriver att jag får säga hennes namn. Alltså jag älskar paprika. Allra helst grön paprika. Det tycker jag är jättegott. Alltså det kan jag sitta och äta som andra sitter och äter typ ett äpple. Men sen så gillar jag verkligen apelsiner också. Alltså jag gillar det mesta förutom typ sparris och dadlar har jag svårt för. Och såna här små, jag vet inte vad, fikon typ. Alltså det tycker jag inte är jättegott. Men alltså jag vet inte om jag kan säga att jag har någon favorit. Jag bara gillar all frukt och alla grönsaker typ. Stall understreck Rosenblad understreck frågar, kommer en fortsättning på Onyx? Det har jag redan svarat på. Yes, det gör det. Två, om du skulle bli en karaktär i spelet för en dag, vad skulle du göra då? Jag hade hängt med alla mina hästar och typ bara myst med dem och klappat på dem och ridit runt på dem och utforskat hela, ja men hela Jorvik helt enkelt. Utmaning, du ska köra kanintävlingen utan häst. Varför gör ni så här mot mig? Jag hatar den här tävlingen. Fast jag har aldrig testat att köra den utan häst. I och för sig. Nu hoppade jag över en fråga här. Brukar du vara på disco till vårt pinta? Alltså det händer att jag går in där och bara unts, unts, unts. Nej men alltså. Jag brukar gå in ibland typ och bara ja, men, hänga lite. Men det är inte så att jag bara yes, nu är det härligt, nu är det disco. Ja. Ida, the best ever. Fråga, vad betyder ert namn på klubben? Alltså, Sneaky Dragons betyder lömska drakar. Typ. Alltså, jag vet inte om det finns någon egentligen bra översättning på sneaky på svenska, men lömska är väl det som man översätter till oftast, tror jag. Hur ofta har du slash ni event i klubben? Ja, vi har event måndag, tisdag och torsdag. På onsdagarna så har vi möte. Varje onsdag har vi möte. Och sen så lägger vi in lite event här och var. Typ om det är någon som vill ha ett event på helgen, alltså på lördagskvällen eller söndag morgonen, så får man ha det. Det är bara att man säger till eller så. Men alltså de fasta eventen, alltså de fasta eventtiderna är måndag, tisdag, torsdag och möte på onsdag. Jossan understreck Pink Sister frågar, tror du det finns liv i rymden? Motivera ditt svar. Ja, alltså jag tycker att det skulle vara väldigt konstigt om, alltså de säger att rymden är oändlig, vilket är väldigt svårt att tänka sig, liksom att den aldrig tar slut. Men alltså vad skulle vara utanför rymden, liksom? Förstår ni vad jag menar? Så att vi måste väl, eller måste, måste, men alltså det är väl det mest logiska att rymden faktiskt är oändlig. Och det skulle vara väldigt konstigt om det bara var vår lilla planet här som det fanns liv på. Så att jag tror absolut att det finns liv i rymden. Vad det skulle vara för liv har jag faktiskt ingen aning om. Lisa Undersök McNest skriver, skulle du någon gång kunna spela med ett fan? Alltså,
Det beror väl på vad man menar med spela med. Alltså, om någon kommer fram och pratar med mig så brukar jag brukar alltid svara så länge det inte är så att jag håller på att spela in till exempel levelingshäng eller en video på något sätt, eller om jag är på event med klubben, för att då vill jag kunna fokusera på eventet, och det känns så himla oförskämt mot den som har alltså planerat eventet och håller på att hålla eventet och stå där bara, nej men jag ska stå och prata med den här tjejen här istället för att göra det som du ber oss göra på eventet. Men det beror på vad som menas med att spela liksom. Alltså ja, det skulle jag kunna göra. Sally Firely frågar, vilken är din favoritårstid? Hösten. Jag är så glad nu för att det börjar bli höst på riktigt ut. Alltså jag kommer att få så sjukt ont i min kropp, alltså i mina leder och så här, för att det börjar bli kallare ute. Men hösten är så mysig och jag var så glad igår för att det typ regnade och stormade hela dagen. Och ni bara, är du dum i huvudet eller? Men alltså jag tycker det är så mysigt. Jag börjar liksom längta efter Halloween och hösten, alltså när redan, ja men innan sommaren ens har börjat på ordentligt. Så ja, hösten. Alltså jag vet inte vad jag håller på med, jag försöker läsa samtidigt. Ser ni att jag faktiskt spelar mestadels utan att röra datormusen nu? För jag sitter och håller min telefon i den handen som jag brukar ha på datormusen. Nu ser jag hur det går. Nu sitter jag här och så här kaxig över att jag inte har styrt med datormusen, och så kommer jag snart och krascha in i någonting. Alltså jag får inte till den här banan. Det spelar ingen roll hur mycket jag övar, tycker jag. Jag känner att jag alltid får typ dålig tid på den. Alltså jag har inte lärt mig hur man gör den snabbt. Och så brukar jag alltid fastna här vid höbalarna. Och så gjorde jag inte det bara för att jag sa det. Så, nu ska jag läsa nästa fråga. Ska se det som jag inte har svarat på. Ella 21 frågar bland annat, jag tycker om att man bara kunde köpa nybörjarhästar på SSO. Alltså jag antar att du menar att när man bara kunde ha sin starthäst. Och det var ju liksom det som jag vande mig vid. För alltså det var ju så det var i början. Det fanns liksom, alltså det ryktades om att man skulle kunna köpa fler hästar. Men ville man ha en annan häst så fick man helt enkelt skapa ett annat konto. Jag känner att jag sitter fast i min stol. Jag valde fel byxor. Men jag tyckte väl att det var rätt charmigt ändå att man hade sin speciella häst som man skulle ha ett speciellt band med. Alltså, visst, jag var väl lite less på min starthäst. Alltså, när jag bara hade den, för att det, ja, då hade man ju bara den hästen och sprang runt med hela tiden. Men sen när man väl kunde köpa hästar, fler hästar, så insåg jag hur mycket den där hästen ändå betydde för mitt spelande. För alltså, det var ju den hästen som jag har utforskat hela spelet med helt enkelt. Det är den som jag gjorde de första uppdragen på och sådär. Så att jag tyckte det var rätt mysigt. Gillar du sogodis? Jag säger soapor, det är min favorit. Du får säga mitt namn. Alltså grejen är att nej, det gör jag inte. Faktiskt. Däremot Sture vet jag älskar soapor. Jossan undersök Pink Sister frågar, drömyrke inte med djur? Alltså jag skulle väldigt gärna vilja jobba med typ blommor. Eller alltså så här naturligt, typ trädgårdsgrejer kanske, vad heter det? Det heter ju något speciellt, alltså inte så här trädgårdsmästare menar jag, utan sådana som så här designar trädgårdar och grejer. Min mans kusin tror jag det blir, jobbar med det och det verkar så himla kul. Jag tror inte att jag kanske skulle vara så bra på det, men man får väl lära sig. Bananen understreck Emmy frågar, gillar du kattungar? Du får säga mitt namn. Jag älskar kattungar. Vem gillar inte kattungar? Alltså det är typ det sötaste som finns. Alltså hundvalpar i all ära, men kattungar är så, jag vet inte, de är liksom så busiga och galna och fluffiga och söta. Och jag vill typ ha en kattunge nu. Jag kan inte ha fler katter. Svea-MightyPie skriver, sälja Onyx eller Startis? Alltså grejen att man kan ju inte sälja sin starthäst. Men om jag var tvungen att sälja en av dem och man kunde sälja starthästen, så hade jag nog faktiskt valt att sälja Onyx och så hade jag köpt tillbaka honom igen. Um,
Elena Duskbard skriver: dina tre favoritdjur, vilket är ditt bästa år? Eller var ditt bästa år? Mina tre favoritdjur är häst, hund och katt. Och mitt bästa år som jag haft någonsin. Alltså det, jag vet inte. Alltså det händer ju bra saker, bra och dåliga saker varje år. Så jag kan nog inte välja ett år som liksom var bäst. Eller så. Ja. Vad tycker du om Raptors nya låt? Alltså, jag kan ju inte säga att det är en låt som jag kommer ladda ner och sitta och lyssna på. Men det var väl inte jättedålig heller. Alltså. Jag tror fortfarande att det är en hint om ett nytt område. För varför skulle de annars döpa den till Jorvik City när de andra heter Heyo och Duda? Liksom, det är typ ihophittade ord. Och, eller ihophittade, ihopplockade ord bara. Helt random ord. Alltså, jag menar Duda. Jag tänker på så här Play-Doh-lera som man kunde leka med. Eller alltså, som man fortfarande kan leka med. Säljs det fortfarande? Alltså, jag tyckte det var jättekul att se den. Plocka med, alltså, min hund ligger och snarkar så högt. I alla fall. Men jag tror fortfarande att det är en hint om ett område. Jag menar, varför skulle han döpa sin låt till namnet på en stad som de har ändå pratat om ganska mycket i spelet, men vi vet liksom ingenting om staden egentligen. Det vi vet är typ att det finns ett universitet där, det finns ett museum och gallerian ska ligga där. Men alltså, utöver det så vet vi väldigt, väldigt lite om det. Så jag hoppas att det är en hint. Annars så är det väl bara att de har typ fått slut på idéer på vad de ska döpa hans hits till. Hur många hästar har du haft IRL? Alltså jag vet faktiskt inte. Alltså, jag vet inte. Vilken är din favoritfärg på skosnören? Alltså svarta, tror jag. Det passar till de flesta skorna. Lin_Krekula. Vet inte hur du uttalar ditt namn. Om du var en häst och fick välja en Sneaky Dragon som ägare, vilken skulle det vara då? Du får säga mitt namn. Alltså, ska jag vara en riktig häst och ha en av personerna i spelet som ägare? Jag vet inte. Jag tror jag hade valt Jamie. För det känns som att hon har koll på det här. Alltså, jag tror att mer eller mindre alla skulle vara bra ägare. Alltså, det är ju så att vissa i klubben har jag inte pratat lika mycket med, så de känner ju liksom inte på samma sätt. Men av dem som jag har pratat med så pass att jag, ja, men tycker att jag känner dem lite grann i alla fall, så tror jag faktiskt att alla skulle vara bra hästägare. Men om jag bara fick välja en så skulle jag nog vilja ha Jamie som ägare. Om Sneaky Dragons klubbfärg inte var gul, vilken tycker du det skulle vara då? Grå. Tänk vad smidigt. Fast det kanske skulle se lite tråkigt ut. Men alltså jag gillar grått, det är fint. Eller kanske helt svart. Nej, men grå tror jag. Fast det finns i och för sig inget trend som passar till den där gråa sadeln jag tänkte mig. Okej, men vi kan ha grått och svart istället för gult och svart. Elsa_Shadowstar skriver: utmaning. Den första tävlingen du kör efter att du läst detta ska du springa i mellangalopp. Oj. Och bara hoppa när du måste. Den andra ska du springa utan häst om det är möjligt. Okej, så jag ska bara springa i mellangalopp. Alltså typ fulgaloppen. Eller, jag vet inte vad ni brukar kalla det. Ni kanske kallar det mellangalopp, men vi är Sneaky Dragons. Alltså, vi har liksom alltid kallat det för fulgaloppen. Alltså, hör ni min hund eller? Hon snarkar så högt. Jag vet inte vad det menar. Hon blir typ så här trött och ledsen på livet när det regnar ute. Jag tänkte att vi skulle ta en mysig promenad i regnet innan. Och hon bara, nej, det blir inga av. Så hon satte sig, vi hade precis kommit ut på vägen. Hon bara, här ska jag kissa. Och så ville hon gå in igen. Och jag hade ändå så här tagit på henne ett regntäck och så för att hon inte skulle bli liksom kall och blöt. Men hon bara, nopp. Så när vi kom in, och jag tror att hon typ protestsover för att hon tycker det är tråkigt att vara ute när det regnar. Så hon tänker väl att om jag sover så kommer hon inte tvinga mig gå ut i regnet mer. Okej, vi ska bara kolla här vilken som är mellangalopp. gjorde jag den här tävlingen? Alltså, ni hör ju min... Alltså, nu är det en skata som är på mitt fönsterbräde igen. Alltså, jag blir så här... Alltså, för att vårt fönster i datorrummet sitter väldigt högt upp, för det är garagenedfarten precis nedanför, så det är nog 3 meter ner till marken i alla fall.
Och sen så när man hör att det är någonting på fönsterbrädan, när man vet att det är så högt upp, man bara, vad är det? Men så har det varit en liten skata som är där och jag vet inte vad den håller på med egentligen. Den bara är där och chillar, men typ håller på, alltså man hör att den håller på att gå runt eller så. Nu får jag nog lägga ner min telefon tror jag, för att annars så kommer jag inte se något här. Okej, jag ska springa emellan galopp och bara hoppa när jag måste. Okej, det är bra att jag väljer Gröndal-tävlingen till detta. Nu kör vi. Okej. Alltså jag är van att så här fullfräsa från första början. Det där är ju kortgaloppen. Då måste ju det här vara mellangaloppen då. Okej. Det här kommer ta så lång tid. Vi tar nästa fråga så länge. Molly.purplehope frågar, hur många hästar tycker du vi ska kunna ha i hemstallen? Alltså, det beror lite på hur stallet ser ut, alltså hur stort det är. Men om det blir större än det som vi har nu, så skulle jag nog vilja kunna ha kanske 15 hästar, kanske till och med 20. Alltså, det beror ju helt på hur stort det blir liksom, så att det inte ser trångt och att de behöver stå så här ihopklämda. För alltså visst, nu kan vi ha 10 stycken hemma, men de får ju liksom stå ihopmosade i samma spiltor eller vad det nu ska vara. Och ja. Nej, men typ 15-20 stycken skulle jag nog vilja kunna ha hemma på en gång. Alltså, är det här mellangaloppen eller kortgaloppen? Okej, det där var kortgaloppen. Då var det mellangaloppen jag hade. Jag blir så osäker på de här hästarna, för att jag tycker det är svårare att se när man bara ser dem bakifrån. Fast han elvispar inte så mycket med svansen, så det måste väl vara mellangalopp här nu. Och så var så här drickpaus emellan och jag är så rädd att typ sörpla er i öronen eller någonting. Alltså, det känns så taskigt att sitta där bara... Okej, nu gjorde jag det ändå, men jag drack finns det. Ja. Nästa fråga är från... Oj. Jag måste kolla här med sig vidare. Linnea Dragonstreet som frågar, vad menar du med smileyhästen? Jag fattar inte vilken häst du menar. Alltså, jag har visat den här hästen så många gånger i en video. Men jag antar att jag får lägga in en bild på den här videon. Jag lägger den här någonstans. Så ska jag visa. Jag har till och med ringat in det stället som är en smiley. Och ser man inte smileyn där, då kommer ni aldrig att se den. För alltså, jag tycker att den är jättetydlig. Och sen är det flera som har sagt bara, jag ser ingenting. Och jag bara, nej, okej. Men var glad för det då. Jag ser en jättetydlig smiley som jag stör mig på jättemycket. Alltså hästen är jättemycket ljusare i pälsen just där. Och det är format som en smiley. Nu skulle jag ju göra en bana där jag springer utan häst. Men det är ju inte möjligt alls på den här banan. Eftersom jag måste ju hoppa av mig. Hej. L-horse-. Hej på dig också. Jag tänker inte öppna chatten när jag spelar in, men hej Agnes om du skulle se det här. Ella-horse- frågar, hur gick det med hästen? Du får säga mitt namn, kan du göra stallvloggar med? Alltså jag har haft lite kontakt med hon som har den här hästen och vi har pratat lite fram och tillbaka. Vi har bestämt ett datum nu som vi ska gå och titta på hästen. Men det är inte än, alltså det är typ 2 veckor dit ungefär. Så jag vill liksom inte hypa upp det här allt för mycket om det inte skulle bli något av det. Så att, blir det så att jag bestämmer mig för att köpa hästen, så kommer jag absolut berätta mer. Ni kommer få se bilder och så. Stallvlogg, jag vet inte. Alltså köper jag en egen häst, att jag har en häst i stallet, så kan jag absolut göra stallvloggar. Men det känns liksom lite konstigt att gå in där och filma nu. Även om det är min mamma som har sin häst där och så har de en häst... inakkorderad helt enkelt. Alltså det är en tjej som har sin häst i stallet. Men det känns så konstigt att gå dit och bara så här filma deras hästar och bara hej. Men om jag köper en häst och har en häst här, så kan jag absolut göra en stallvlogg. Om ni fortfarande vill se sådana saker. För jag tänker att det här är ju liksom min Star Stable YouTube-kanal. Och då kanske ni blir så här bara, ja, nu försöker du göra det här till en IRL-kanal bara för att du har fått prenumeranter från de som spelar Star Stable liksom. Jag vet inte. Men om inte annat så kan jag kanske lägga upp den på Instagram eller så. Men ni får, jag vet inte. Skulle det vara intressant att se riktiga hästar också på den här kanalen? Eller tycker ni jag ska hålla mig bara till Star Stable? Alltså det är ju ni som tittar på videorna som får vara med och bestämma det liksom. För att
Visst, även om jag kan göra videor som jag tycker är kul att göra, alltså det är ingen mening med att jag gör videor som ni inte vill se. Stephanie_Yellowforce skriver: vilken var den första hästen du köpte efter starthästen? Det var en av Morganhästarna, den som är typ brun med gul orange man. Det var den första hästen jag köpte, för alltså jag gillar hästar med lite så här udda färger. Och jag bara, åh vad fin den är. Och sen så såg jag att alla andra sa att den var ful, så jag bara, nej, han är jättefin. Har jag gjort alla tävlingar i Skördebygden nu? Det har jag, va? Jag har säkert glömt namn. Skitsamma. Oj. Nu ska vi se. Miranda understreck Silentborg frågar: hej, hur mår du? Jag mår jättebra då. Hur mår du själv? Går det bättre med din sjukdom? Alltså grejen är att det går verkligen upp och ner med det, men alltså jag kan inte säga att det är bättre, men det är inte heller sämre, så det är liksom på en ganska jämn nivå just nu. Hur går det med hästletandet? Ja, alltså jag har ju haft kontakt med en tjej som ska sälja en häst, och den verkar passa mig helt enkelt. Sen beror det på att hästen kanske inte alls gillar mig, så att det är väl också en grej man måste tänka på. Alla säger att ja, men jag ska ha en häst som passar mig, alltså du ska ju också passa för hästen liksom. Så vi får se, jag har några till annonser som jag har kollat på, sen så har jag en bekant, nej jag kan inte ens säga att det är en bekant, det är bara en person som jag vet vem det är som kände någon som skulle sälja en häst, men det lät väldigt så här, ja jag vet inte, inte oseriöst, men det lät liksom som att det var så osäkert om hon ens skulle sälja hästen och så här, så att får vänta och se helt enkelt. Jag tänkte också säga att jag tycker det har förbättrats extremt mycket vad det gäller Onyx-serien. Tycker att det senaste avsnittet var helt fantastiskt. Men nu till min sista fråga: har du tips på hur man kan tänka när man gör en serie? Är det så bra? Alltså grejen är att jag har ju liksom använt mina serier för att lära mig använda Sony Vegas, och jag tror att ni har sett det. Alltså det är vissa gånger som man bara så när jag kollar tillbaka på mina gamla videor och jag liksom bara, vad gjorde jag så här för? Varför tittade någon ens på det här? Det här är så hemskt. Så jag har ju liksom, alltså jag har liksom lärt mig med tiden, och jag har använt YouTube för att lära mig. Jag har liksom suttit och jag har haft en idé på vad jag vill göra, så om det har varit någon effekt eller så här. Och så har jag liksom inte riktigt fattat hur jag ska göra den. Och ibland så är det svårt att veta vad man ska söka på också. Men man får typ skriva det man vill göra. Och så brukar det oftast komma upp så här tutorials på YouTube helt enkelt. Så jag lär mig liksom fortfarande. Men det jag tycker är jättekul, för det är många som har skrivit det, att det har, alltså det syns att det har förbättrat liksom det jag har gjort med serien. Och jag försöker verkligen ta till mig det som ni skriver, alltså typ gör så här istället, och jag bara, ja men det kan jag testa. Däremot om någon skriver bara, du suger, sluta göra serier, och jag bara, jag brukar inte, eller nej, jag tänker inte säga här vad jag brukar svara när någon skriver till mig att jag suger, för att då kommer folk ta illa upp, och ja, vi låter bli det helt enkelt. Det är någonting man inte får skriva på Stars TV i alla fall. Jag tror att man skulle bli avstängd om man skulle skriva. Jag tror inte man får skriva att folk suger heller. Men man får absolut inte skriva det som jag brukar svara. Skitsamma. Vi går vidare från det. Mitt tips när man ska göra en serie, det är väl helt enkelt att använda fantasin. Alltså kom på något eget. För att jag har märkt att det är folk som har kopierat både min serie och det är folk som har kopierat Nemos serier. Och man liksom bara, vad håller ni på med? Alltså det här är liksom ändå någonting som vi har gjort själva. Alltså det är lite samma sak, eller inte riktigt, men om ni tänker att någon springer runt i Snickerdrangens klubboutfit, då är det alltid någon som bara, ja, du äger inte den outfiten, ni har inte patent på den. Men däremot det som vi har gjort på YouTube, det äger ju faktiskt vi, och jag har anmält flera stycken som har använt mina videor. Alltså inte ens, de har liksom inte ens gjort en egen video, utan de har liksom kopierat det jag har gjort. Alltså laddat ner det från YouTube och laddat upp det på sin kanal och bara, jag har gjort en serie, och man bara, det har du inte. Och det är ganska krångligt att anmäla video från YouTube, för man måste liksom skriva i massor, och man måste skriva exakt vilket, alltså vilka sekunder eller minuter i klippet det är man tycker att någon har kopierat eller stulit ifrån den och så. Så att det är liksom, man bara, senast så var det en brud ifrån
jag vet inte om det var typ Tyskland eller Holland eller alltså något så här. Det var ett land där de varken pratade engelska eller svenska helt enkelt, som hade tagit min video på de nya frisrästerna, och det står ju på svenska i videon, och alla hennes andra videor är på, ja, men det språket som hon pratade. Alltså jag kommer faktiskt inte ihåg vad det var för språk, men det var något sånt här i alla fall. Och hon hade liksom bara kopierat min video rakt av, och jag bara, men är du så patetisk att du inte ens kan komma på något eget, liksom att du tar en video som inte alls är samma språk som du har på något annat, alltså tror du att det blir trovärdigt? Och hon bara, du är så himla elak, jag trodde du var snäll. Och jag bara, varför ska jag sitta och vara snäll mot dig när du stjäl saker ifrån mig? Alltså, jag förstår helt enkelt inte. Men alltså, ja, men kort sagt, kom på någonting eget om du ska göra en serie. Och sen, alltså det behöver liksom inte vara jätteproffsigt gjort. Jag menar, min serie är liksom inte proffsigt gjort, det är bara jag som sitter och bara la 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 la, jag ska göra en serie, jag ska göra det här och det här. Och ja, men sen får man liksom ha lite i åtanke att det är Star Stable och hästarna typ står och viftar med benen och ryttarna kan få för sig att glida här och var istället för att gå. Så ta det inte på så stort allvar, utan ha kul helt enkelt. Och har du inte hållit på med att redigera videor och så, så liksom lär dig samtidigt som du gör serien. Det är så jag har gjort i alla fall, och det är därför jag tyckte att det har varit kul. Det har inte varit liksom det här, nu måste jag göra det här avsnittet och det måste bli så här och så. Alltså det är klart jag vill göra ett så bra avsnitt som möjligt, men det är liksom, har man den här pressen på sig att det måste bli perfekt, så tror jag inte att det är kul längre. Alltså, så gör serien från din egen fantasi och gör det du tycker är kul. Det är det som jag tror är viktigast för att det ska bli bra. Jag ska ta nästa fråga. Jag vet inte hur lång tid det har gått nu, men vi får väl se när min timer ringer. Vad heter det? Alltså, skitsamma, mitt larm helt enkelt. Understreck Vilma understreck Pony frågar, vilken är din favoritfilm? Hur skulle du beskriva denna djur med 5 ord? Du får säga mitt namn. Alltså, min favoritfilm. Alltså, jag gillar verkligen Donnie Darko. Jag gillar Borta med vinden. Jag älskar skräckfilmer. Och jag försöker komma på vad den skräckfilmen heter. Nu kommer jag inte på det bara för det. Jo, Sinister heter den. Den tycker jag är jättebra. Ettan är bättre än tvåan, tycker jag personligen. För att jag tycker att det är rätt bra gjort när de har gjort en hel skräckfilm med typ en jump scary. Alltså det är typ bara en där man så här hoppar till. För att väldigt många av de nya skräckfilmerna fokuserar väldigt mycket på just jump scares istället för att liksom bygga upp en läskig story. Och det är inte det jag tycker är kul med skräckfilm, utan jag vill liksom ha det här läskiga. Men alltså jag har svårt att bara välja en favoritfilm. Hur jag skulle beskriva mina djur med 5 ord. Om vi börjar med min hund. Hon är glad. Hon är kärleksfull. Hon är nöjd. Eller, alltså hon finner sig liksom i det mesta och bara, ah, ja, så här, så hon är liksom bara nöjd med tillvaron, vad man än gör med henne typ. Hon är väldigt energifull och hon är alltså mysig. Hon vill väldigt gärna ligga så här nära och bara gossa typ. Min äldsta katt som heter Foxy, han skulle jag säga är väldigt stolt. Han är en jag vet inte. Alltså han är lite av en så här gentleman. Han vill liksom sitta typ och vara fin, och han hittar inte på massa satyg helt enkelt. Även om han, alltså visst, han kan få så här busryck ibland också, som han liksom bara, hallå kissen, du är vuxen. Men alltså annars han är, ja, han är lugn. Det var 3. Han är långsint. Alltså om vi säger att om jag badar honom eller typ ger honom avmastningsmedel eller ja, kammar honom på en måndag, då är fortfarande, han är fortfarande sur på mig på onsdagen, och så går han till min man istället och bara, Matte är så himla dum, jag älskar dig mest av allt i hela världen just nu bara för att Matte är så elak typ. Och så går han förbi mig, alltså sitter vi i soffan, då går han förbi mig och tittar på mig typ som bara, ja, tror jag ska komma till dig? Eller så hoppar han upp i knä på min man och bara, jag älskar dig. Och jag bara, ja. Det var 4, va?
Och sen är han väldigt... Jag vet inte. Hur ska jag säga mer att han är? Han är väldigt tyst av sig. Alltså det är väldigt sällan han ger ljud. Om det inte är så att han är missnöjd med något, då kan han springa runt och skrika. Men alltså, annars är han väldigt tyst. Han jamar tyst också. Han liksom bara... Meh! Han skriker inte högt liksom som andra katter gör. Min minsta katt, hon är liten. Och hon är farlig. Eller alltså, skulle hon vara, vi brukar skämta om det, att om hon skulle vara lika stor som vår hund så skulle ni inte våga ha henne bland folk. För alltså, hon är helt galen när det gäller att typ jaga saker och fånga saker. Så hon är liksom, ja, hon är snabb. Alltså hon är helt sjukt snabb. Och hon kan röra sig helt ljudlöst, så att hon kan liksom dyka upp som en liten ninja. Jag ska se, det var tre. Hon är väldigt egen, skulle jag nog säga. Alltså, hon kan vara jättemysig mot folk som hon tycker om. Till exempel så tycker hon jättemycket om... hon tycker jättemycket om Amanda, Wolfdotter. Hon tyckte om Sasha när hon har varit här. Och hon tycker jättemycket om Fiske och så. Hon tyckte om Sture också. Det märks för att då kommer hon till de personerna. Däremot andra människor som har varit här... Eller alltså inte alla andra än just dem, men... Andra som har varit här, de vill hon liksom inte ens gå fram till. Alltså visst, de får klappa på henne, men hon bara, typ så här, så går hon igen. Så hon väljer sina människor och hon är väldigt speciell. Dock så är hon, alltså hon är ju snäll, alltså det är inte så att hon hugger andra människor. Men det är liksom ingen katt som man bara kan så här plocka upp och krama på, att vem som helst kan göra det, utan då, nej. Sen är hon väldigt mysig mot mig i alla fall. Alltså jag kan gå runt och bära henne som en liten bebis. Men det är också så här, det kan inte vem som helst göra, utan jag får bära runt på henne, det bryr hon sig inte om. Däremot när andra har varit här och försökt plocka upp henne, så bara stretar hon och typ försöker komma därifrån och typ skriker för hon blir så frustrerad. Och de bara, oj då, typ tror att de har gjort henne illa, men det är bara för att hon, ja, hon har sina egna små fasoner för sig. Jag tror att det var fem, va? Jag vet inte. Det var svårt att bara komma på fem saker bara sådär. Vilken Vilken superkraft skulle du vilja ha? Alltså jag skulle vilja kunna bli osynlig. Jag hade hittat på så mycket jävelskap. Moa_Rosell frågar, vilken plats på SSO är du oftast på? I mitt hemstall, tror jag. Alltså jag tror det är där jag är typ oftast. Jag håller på att sortera mina hästar och sorterar i garderoben, eller försöker sortera garderoben. Jag är så full så jag kan liksom inte ha någon ordning. Jag sätter ihop outfits och så jag är nog oftast i hemstallet faktiskt. Även om det låter ganska tråkigt. Alltså nu har jag fått hicka igen, jag orkar inte. Jag ska inte äta äpplen på morgonen. Jag åt ett äpple innan jag började spela in. Och sen nu så har jag fått värsta hickan. Och det smakar typ så här äpple hela tiden. Vilket i och för sig smakar ganska gott. Men nu har jag lärt mig det, att jag ska inte äta äpplen innan jag ska spela in en video. Vilken häst är din favorithäst i spelet som du inte har? Du får säga mitt namn. Jag vet, alltså jag tror att jag har alla hästarna som jag vill köpa. Liksom. Däremot så, alltså, jag gillar verkligen den här lilla ponnyn som står på hafflinger, va? Som står på ponnypromen, som ser ut som en mini hafflinger typ. Jag kan ju inte säga typ vad den heter, för att det är en jorvikisk ponny, men jag tror att ni förstår vilken jag menar. Jag hoppas det i alla fall. Alltså den är typ ljus. Inte den vita, utan den som är liksom typ ljus, brun, beige, gulaktig. Den tycker jag är jättesöt. Ja, men bra att jag inte har koll på vart jag springer. Så. Nästa fråga är, gillar du att bada? Alltså, jag vet inte. Alltså, helst så vill jag inte bada i sjöar och så här, det är inte så i botten. För jag får för mig att jag ska trampa på något jätteäckligt eller något vasst. Alltså, jag tror att det är, när jag var liten så hoppade jag i vattnet så här i en sjö. För att jag tror att min lillebror gick på simskola på samma ställe. Och jag hoppade i, ja men det var faktiskt vid bryggan så här, precis, ja men där de hade varit precis innan. För att alltid när de hade haft sin simlektion klart så fick alla andra så här vara där och bada och typ leka med de som var med på simskolan också. Och då skulle vi bada och hoppa i från bryggan. Och jag kunde simma då, så jag var ju, alltså jag tror jag lärde mig simma när jag var 6 kanske. Ja men något sånt i alla fall. För jag kunde simma i alla fall. Jag hoppade i från bryggan och så klev jag på en så här traslig
mussla heter det, va? Ni vet de här bruna som ligger, ja, som finns i svenska sjöar helt enkelt. Jag klev på en sån och skar upp hela undersidan på foten och sen kunde jag inte bada mer på hela sommaren för att det skulle liksom, det blev ett väldigt, väldigt djupt sår och det blev liksom infekterat trots att vi var hos läkaren och de ville inte sy det för att det satt så dumt till och ja, jag fick gå med massa bandage och det blev infekterat och de fick ta bort bandaget och göra rent såret och spola med, alltså det var jättejobbigt. Så efter det så tror jag, alltså jag tror att jag blev så här traumatiserad från att bada i svenska sjöar efter det. Men jag tycker om att bada i havet, alltså när det är så här fint och inte typ smutsigt. Eller det är väl ingen som gillar att bada i smutsigt vatten, men alltså jag tror ni förstår vad jag menar. Nästa bana när du lävlar ska du ta tränset och sadeln och allting. Inte ens hästskor ska på. Okej. Okej. Nu ska vi plocka av hästen alla kläder. Måste jag ta av benlinnen också? Nej, strunt samma, jag tar av dem med. Ser ni hur fullt jag har i min väska? Alltså grejen är att det som ligger i min väska, alltså hästgrejerna får jag plats med i garderoben. Men typ byxor och tröjor och sånt har jag ingen plats för längre. Så att de får helt enkelt ligga där. Nu kommer de här typ undra vad jag håller på med. Men strunt samma. Vi kör lilla hoppbanan för den är kort. Jag fuskar lite. Nästa fråga är ifrån... vill du att Jurvik City ska komma till spelet? Alltså man kan rida runt där och så. Alltså grejen är att jag vet inte. Alltså jag vill absolut att Jurvik City ska komma. Alltså att det ska öppnas så vi får kolla hur det typ ser ut där och så. För jag vill att det ska finnas så här massa affärer. Jag vill att det ska finnas ett museum där man faktiskt kan gå runt och titta på saker. Och så typ läsa om en Jurviks historia och sådär. Om man ska kunna ha hästen där. Alltså jag vet inte. Alltså vi kan ju rida i Jarlaheim och det är ju typ en stad. Eller vi kan ju rida i alla städer. Och vi kan ju rida i New Hillcrest som faktiskt är ett bostadsområde. Däremot så vet jag inte, alltså jag har ju ingen aning om hur Jurvik City ser ut, alltså det vet ju inte vi än. Det vet ju bara de som jobbar för Star Stable liksom, men jag vet där man ska kunna rida runt, det blir kanske lite konstigt att rida runt in i en, för jag har ju liksom tänkt mig att det här är en lite större stad, då blir det kanske lite konstigt att rida runt in i staden, jag vet inte. Vi får väl helt enkelt se hur det ser ut när det kommer. Amelia, vad läser jag? Amelia Candle Wright frågar, vilken är din favorithoppbana i spelet? Jag tror att det är Marleys hoppbana faktiskt. Den har jag inte tröttnat på trots att jag har gjort den så många gånger. Jasmine Heikala tror jag det står. Jag vet inte. Alltså jag är så dålig på att uttala namnen. Frågar, vad är ditt favoritnamn? Du får säga mitt namn. Mitt favoritnamn, alltså det måste väl vara Hailey. Får jag vara partisk och säga att det är Hailey. Wilhelmina understreck Sotis frågar, om du inte fick spela SSO, vad skulle du då spela? Alltså antagligen typ World of Warcraft eller mer tv-spel tror jag skulle spela också. Alltså Jag kan ju inte säga att jag inte har tid att spela tv-spel nu, men alltså jag väljer ju hellre att sitta och spela Star Stable än tv-spel, så då skulle jag kanske spela mer tv-spel. Vem är din kusin i spelet? Det är Sara Waterknight. De andra har jag de andra har jag svarat på. SSO Carla frågar, varför valde du att Jenna skulle flytta till nya Hillcrest i serien alltså? Det var för att jag tyckte att det... Jag tyckte att det passade bra, liksom. Det var ett bostadsområde och det fanns ändå stall, för jag menar, alltså visst jag hade kunnat säga att de bodde någon annanstans, men jag tyckte det passade bra med just att det är ett bostadsområde och att det fanns ändå stall och hagar och så i närheten. Nu kom det här. Vilken är ditt favoritnamn på SSO? Du får inte välja Hailey. Jag vet inte. Alltså jag tycker att Cadence är ett väldigt fint namn. Och så här kom det upp också. Willow är också fint. Men jag vet inte vad jag ska säga att något av dem är liksom mitt favoritnamn. Men jag har liksom aldrig tänkt på att jag skulle byta ut mitt namn mot något annat. Men det finns väldigt många fina namn. Vad tycker du om uppdraget med Raptor och modeveckan? Alltså
Jag förstår att det är kul för de som har börjat spela nu, alltså nyligen, som inte har gjort de här uppdragen, men jag tycker det är lite tråkigt att vi som har spelat lite längre, alltså jag har ju gjort de här uppdragen. Ja, förra gången det kom fick jag inga uppdrag heller för att jag redan hade gjort dem, så att det var ju, det här är ju tredje gången för mig som modeveckan kommer, tror jag. Ja. Och jag har liksom bara fått göra uppdrag första gången och jag tycker att det är lite trist att de som har spelat längre, de får liksom ingenting att göra, utan det är liksom bara, ja, här har ni nya kläder. Alltså visst, det var fina kläder, men jag tycker att det är lite tråkigt att det kommer en grej som kommer så sällan till spelet. Oj, nu ringer timern här. Jag får avsluta efter den här frågan. Det är en grej som kommer så sällan till spelet och sen får alla liksom inte göra uppdrag eller så, även om man har gjort dem en gång innan. Utan jag tycker att de hade kunnat slänga in några andra små uppdrag så att vi fick, ja, men bygga lite uppdrag med gallerian eller vad som helst. Typ att, ja, de bara, nu är det modevecka, vi måste göra fint i affärerna, typ vik de här tröjorna. Alltså vad som helst, så bara så att de som har spelat längre fick någonting att göra med. Alltså annars så tycker jag att modeveckan är en jätterolig grej. Men det är det att det blir lite tråkigt för oss som har spelat längre, för vi får liksom ingenting att göra. Annars tycker jag att det är roligt. Så, nu mina vänner, så har min klocka ringt. Eller min mobil har sagt att det har gått en timme. Så jag får lita på den. Vi får väl helt enkelt se när vi hörs nästa gång. Nu är det helg och sådär. Och då kommer min man vara hemma och jag vet inte om vi kommer få någon på besök. Det var lite oklart med det. Så då vill jag liksom inte sitta här och spela in, utan då vill jag umgås med dem liksom. Så vi får helt enkelt se. Men är det så att jag är själv hemma, då kan jag absolut sätta mig och spela in ett lämna i säng. Men jag kommer liksom fokusera på att umgås med andra nu under helgen. Så vi får se. Antingen hörs vi i helgen eller så hörs vi på måndag. Ni får ha en jättebra helg. Hej då!